Jag ska visa hur man kan lösa ett linjärt ekvationssystem med hjälp av Gauss-Jordans metod. Närmare bestämt ska vi lösa det här ekvationssystemet med tre ekvationer i de tre obekanta x1, x2 och x3. Och som vi sett tidigare så kan vi formulera det här systemet på matrisform. Det vill säga vi för att lösa det så skriver vi en matris där vi bokför koefficienterna framför de obekanta bara. Så första ekvationen så har vi en x1, en x2, 2x3, högerledet är 1. Så andra ekvationen så har vi 2x1, 0x2 och 1x3 och högerledet är 3. Sista ekvationen har vi minus 5x1, 1x2. Minus 1x3 och högerledet är minus 8. Så har vi ett litet streck där som markerar högerledet. Så har vi formulerat förkortningen av det här ekvationssystemet i matrisform. Där vi, det är underförstått då vad de obekanta heter. Första kolumnen här är koefficienterna framför x1 i det här systemet. Andra kolumnen för x2 och så vidare. Sen jobbar vi med elementära radoperationer i den här matrisen, det har vi sett tidigare. Så hade vi inte haft en etta här uppe till vänster så hade vi först skaffat oss en etta där. Antingen genom att byta plats på rader eller multiplicera någon rad med ett tal. Nu har vi redan en etta där, då använder vi den ettan för att få nollor under den genom radoperationer. Så vi börjar med att lägga minus 2 gånger den första ekvationen till andra ekvationen. Så i första steget nu så låter vi första raden stå kvar och sen multiplicerar vi allting på första raden med den här minus tvåan och lägger det till motsvarande på raden under. Så att när vi gör det så blir första raden blir samma. Andra raden får vi minus 2 gånger 1 plus 2, då får vi en nolla här. Minus 2 gånger 1 plus 0, det blir minus 2. Minus 2 gånger 2 plus 1. Det blir minus 3. Minus 2 gånger 1 plus 3 blir 1. Så har vi skaffat oss en nolla här. Nu vill vi ha en nolla här nere också. Då får vi multiplicera. Då får vi lägga 5 gånger första raden till den sista raden. Då får vi en nolla här. Så 5 gånger 1 plus minus 5. Det blir 0. 5 plus 1 är 6. 5 gånger 2 plus minus 1 blir 9. 5 gånger 1 plus minus 8 blir minus 3. Så har vi fått den här matrisen i det steget. Sätter ett litet sånt där märke där. Som säger att vi har fått den matrisen genom elementära radoperationer i den här matrisen. Nu går vi vidare. Nu vill vi skaffa oss en ledande etta på den här raden också. Så första nollskilda elementet här vill vi ska vara en etta. Det kan vi få genom att multiplicera andra raden med talet minus en halv. Och då får vi första raden är samma. Sista raden är samma. Och multiplicerar vi andra raden med minus en halv då får vi 0, 1. Minus en halv gånger minus 3. Det är 3 halva. Minus en halv gånger 1 är minus en halv. Så då får vi den matrisen här. Nu vill vi använda den här ledande ettan i det här steget till att skaffa oss nollor under den. Så vi lägger minus 6 gånger andra raden till den sista raden. Och då får vi första raden samma. Andra raden samma. Och sista raden nu blir nu minus 6 gånger 1 plus 6. Och där slog det redan en nolla och där får vi nu en nolla. Minus 6 gånger 3 halva plus 9. Det blir 0. Minus 6 gånger minus en halv. Ska vi lägga till minus 3. Det blir 0. Så nu har vi matris på trappstegsform. Med ledande ettor på de rader som inte är nollraden. Så här ser vi att
Den sista raden består bara av nollor. Det är ju en förkortning för den linjära ekvationen. 0x1 plus 0x2 plus 0x3 är lika med 0. Det är uppfyllt av alla x1, x2, x3. Så den sista raden ställer inget krav på lösningen här. Andra raden så kan, ser vi att vi kan välja x3 hur vi vill. Här står det ju x2 plus 3 halva x3 ska bli minus en halv. Vi kan välja x3 hur vi vill och så räkna ut vad x2 blir i det fallet. Och sen kan vi gå med den informationen till första raden och räkna ut vad x1 ska vara i så fall. Då. Det där kallas för Gauss-elimination med tillbaka substitution. Men Gauss-Jordans metod, det är att man går lite längre i den här matrisräkningen. Och inte bara nöjer sig med att matrisen är i trappstegsform här. Utan att man också säger att den är att man får en i reducerad trappstegsform. Då vill man att i alla rader där det finns ledande ettor så ska alla övriga element vara noll. Så i alla kolumner där det finns ledande ettor ska övriga elementen vara noll. Så första kolumnen är redan klar här. I andra kolumnen har vi en ledande etta här. Vi skulle kunna använda den för att skaffa oss en nolla där. Det blir lite lättare då sen att se vad lösningen blir när vi kommer fram till det. Så det vi gör nu har vi gått så långt neråt vi kan och skaffat oss nollor under här på det sätt som vi just gjorde. Nu ska vi använda andra raden för att få en ledande, för att få en nolla här också. Så vi tar andra raden gånger minus 1 och lägger det till första raden. Vad får vi då? Ja, sista raden är nu samma. Andra raden ska inte ändras. Då blir det 3 halva minus en halv. Men första raden ändras. Så vi lägger 0 till den där ettan. 1. Vi lägger minus 1 till den ettan. Det blir 0. Så lägger vi minus 3 halva till den tvåan. Det blir en halv. Och sen lägger vi en halv till den ettan. Det blir 3 halva. Så att nu har vi fått matrisen på reducerad trappstegsform. Och nu har vi matrisen i den form som är lättast för att formulera lösningen. Och vi ser att sista raden ställer inga krav här på lösningen. Andra raden så ser vi att vi kan välja x3-variabeln fritt här. Alla variabler som inte har en sån här ledande etta, de kan vi välja fritt. Så i det här fallet är det x3 vi kan välja fritt. Så låt x3 vara t för något reellt tal t. Och när det väl är valt så kan vi räkna ut x2. För andra raden här är en förkortning för 0 gånger x1 plus 1 gånger x2 plus 3 halva gånger x3 är lika med minus en halv. Så om vi flyttar över 3 halva x3 till andra sidan så ser vi att x2 måste bli minus en halv. Det är den. Och så minus 3 halva gånger t. Första raden på liknande sätt ger oss då x1. Här står det ju x1 plus 0x2 plus en halv x3 är lika med 3 halva. Den här halva x3 kan vi flytta över till andra sidan. Då får ju x1 lika med 3 halva minus en halv gånger x3 som vi har döpt till t. Och t får vara vilket reellt tal som vi vill. Så här har vi lösningen. Det finns oändligt många lösningar. Och man får dem på det här sättet. Där t är ett valfritt reellt tal. Alternativ till detta kan man skriva samma sak på vektorform om man vill. x1, x2, x3 sätter vi då in i en vektor så här. Och så har vi någonting här som inte innehåller t och någonting som innehåller t. Vi separerar dem då. Så 3 halva minus en halv. Här har vi bara t, vi har ingen konstant här. Så tar vi 0 där. Och sen har vi t gånger någonting. Minus en halv här på första koordinaten. Minus 3 halva på andra.
Så det är ett annat sätt att skriva samma sak som jag skrev här. Kan jag skriva på vektorform på det här sättet. Jag bör förstås tala om att t får vara vilket reellt tal det vill. Så det finns alltså oändligt många lösningar. Och lösningarna fås precis på det här sättet. Till ekvationssystemet som vi började med här. Gauss-Jordans metoden.